nödraketer, fake nyheter. Framtiden är jävla trist. Dystopier, hatpartier. Vem vet om grannen är nazist? Rättsstat nedmald, Trump blir omvald. Demokratin är död till sist. Migrationskris tar ut sitt pris. Det blir en systemkollaps. Var man för sig, ingen bryr sig. Sverige har blivit kallt. Våldtäktskultur, män är som djur. Kvinnoförtryck finns överallt. Lär en läxa, batikhäxa, får man väl inte säga i det här jävla landet. Jag försvinner, ingen vinner. Slavar i robotars grepp. Stress, ångest, panikångest. Varje barn på antidepp. Jävla flator, fascister på gator. Och dessa vita kräkta män. Barnen svälter, Arktis väntar. Långsamt går vi mot en säker död. Det var bra. Tack. Tack för att ni är här. Det betyder oerhört mycket. Som många av er vet så är det här första gången jag experimenterar med att göra min egen show. Och det är nervöst på mer än ett sätt. Så det känns väldigt bra för mig att vara här. Men jag vill veta hur det känns för er. Och inte bara så här retoriskt. Jag skulle faktiskt vilja göra en sån här härligt obekväm interaktiv övning. Och börja det här spektaklet med att, kan jag få lite ljus i lokalen här? Så skulle jag vilja att ni vänder er framåt, bakåt, höger eller vänster. Gärna till någon ni inte känner. Och bara säg, hur känner ni just nu? Och bara dela med det till den personen som sitter bredvid. Hur känner ni just nu? Ni får 2 minuter på att göra det, så ska jag göra mig i ordning här så länge. Visst är det fantastiskt med tights. Alltså följsamheten och smidigheten. Och det är ju som man blir bra på yoga av sig själv bara man tar på sig dem. Liksom. Är det någon som håller på med yoga här inne eller? Ja, som ni ser så gör inte jag det. Jag gick en sån här kurs förra vintern. Det kallades Yoga for Guys Who Can't Touch Their Toes. Det funkar inte. Känner ni igen den här påsen? Jag har förstått det som att det var den här påsen som de gamla yogisarna använde för att beskriva framtiden. Ni känner väl igen kurvan? Den exponentiella utvecklingen. Eller den är ju något mer exponentiell när någon som kan yoga på riktigt gör det. Jag tänkte så här, det handlar ju om framtiden och ska man prata om framtiden då får man väl börja på den mest obligatoriska framtidsföreläsarsliden som finns. Den, jag brukar kalla den, det går fortare och fortare nu för tiden kurvan. Ja, det går så fort nu för tiden. Det har blivit sånt, varenda så här, någon som ska svänga sig lite om att de vet något om framtiden så bara, det går ju fortare och fortare förstår ni. Exponentiellt liksom. Och det kommer gå ännu fortare i framtiden. Och något uttjatat som bara så här, varje fikarum, frukostbord, bara det går så fort nu för tiden. Och det gör det ju. Men det har det ju alltid gjort. Jag fick lära mig, i lågstadiet fick jag lära mig jordens historia. Kan ni jordens historia? Det?
När jag var 7 då så fick vi, skulle lära oss detta genom att vi fick en kvittorulle från en sån här som en kassaapparat, en lång pappersremsa. Och den skulle man rulla ut i korridoren. Och sen skulle man ta så här svart vaxkrita. Och skulle man måla svart, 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 svart. Det tog ett par dagar och bara måla den här svart. Det är fantastiskt vad man kan få 7 år kan göra och kalla det utbildning. I alla fall, det här är alltså jordens tidslinje. Och allt det svarta är all den tid som det inte fanns liv på jorden. Det är den största biten då. Sen kommer encelliga organismer, kommer grönt, som är den första encelliga organismen. Så man måla grönt, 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 ganska mycket grönt. Så här. Sen kom rött, flercelliga organismer. Var lite kortare, men blir kortare här. Och så kommer dinosaurierna, de var ännu kortare. Och så kommer däggdjuren, gick ännu fortare. Och sen kom hela mänsklighetens historia, som var 1 centimeter hela korridoren. Tada! Eller ta den där mänsklighetens historia. Den 90 000 år sedan vi kravlade oss ut i djungeln. Någon som kommer ihåg vad vi gjorde först 85? Eller ta den tideräkning vi har haft nu. 2000 år. Vad hände de första 1800 jämfört med vad som hänt på 200? Eller ta egna liv. Ta livet, dela på 2 delar ungefär. Och jämför vad som hände i förändring i samhället. De första halvan mot den andra halvan. Så det verkar som oavsett vilket perspektiv vi tar, om vi tar det kosmiska, det geologiska, det biologiska, det teknologiska, så verkar det som att allt händer i slutet. Alltså som om universum själv tar en inbyggd ketchup-effekt, så här, kommer inget, kommer allt. Så det här med att det går fortare och fortare, det är ju inget nytt. Så har det alltid varit. Och också så här, det är ingen politisk ideologi. Det är inte någon som har hittat på och bestämt att det ska vara så här. Utan det verkar snarare inbyggt i evolutionen själv. Sättet som universum utvecklar sig. För vad som händer är att vi kommer på saker som gör att det blir lättare att komma på saker. Om det är cellväggen som gör att det kan pågå mer komplex kemi där. Så man kan få en livsexplosion. Eller tryckpressen som gör att fler kan lära sig vad alla andra har lärt sig innan. Så att de också kan vara med och hitta på. Och då får man en industriell revolution. Men varför pratar vi om det här nu då? Varför är det så aktuellt i samhället att det går så fort och det förändras mycket? Det beror ju på att det på riktigt märks under en mänsklig livstid. För jag menar, om man jämför med den här industriella revolutionen som folk ofta gör, det är lätt att missa hur förbannat långsamt den industriella revolutionen gick. Jag menar, det tog ju 100 år. Och då löste vi alla problem bara genom att vi lät alla gamla människor dö så de unga kunde ta över. Ja, på riktigt. Det var inte bönderna som åkte in till stan och tog de industrijobben. Det var böndernas söner som gjorde det. Vi byggde till ett allmänt skolsystem för att alla skulle lära sig saker. Så det är först på 1960-70-talet som vi för första gången introducerar begreppet livslångt lärande. Alltså det revolutionerande idén att vi kanske måste lära oss något nytt under våra liv. Det räcker inte att man bara går till en av staten utsedd byggnad i början av livet och sen är man färdig. Vi måste lära oss hela tiden. Så vi började med kompetensutveckling. Vi byggde om varenda slott och här går det hela Sverige till konferenscenter. Och nu för tiden går tydligen folk på vanlig tisdagkväll och går på någon föreläsning eller föreställning om framtiden. För ni måste hänga med lite grann i det här med det nya liksom. Så man kan säga att man jobbar och sen så kommer man i kapp. Man jobbar och sen så får man gå någon kurs eller något sånt där. Så kommer man i kapp. Så går man på YouTube och så tittar man på någonting och så kommer man i kapp. Det är ju bara det. Problemet med derivator. Det är att avståndet innan man måste gå på nästa kurs, det minskar hela tiden. Så plötsligt måste man gå på en ny kurs var 6:e vecka. Och vi måste omorganisera och göra om alltihop igen var 6:e månad för allting har ändrats igen. Nej, skitjobbigt. Men det är något grundläggande väldigt mänskligt jobbigt det där. Så här, en av våra främsta verktyg som vi har för att förstå vår värld det är att vi är jättebra på att se mönster i vår omvärld. Och använda de mönstren för att göra
förutsägelser om framtiden. Så det är så vi blir bättre på att jaga på savannen eller plocka bär eller vad det är. Det är bara att när vi har gjort det, vi har skapat en förväntan om hur morgondagen ska vara. Och sen så kommer vi dit och så förberett oss så att det ska bli lite bättre då. Sen så är det inte som vi väntade oss. Då slår lilla reptilhjärnan till och bara nej. Rovdjur, farligt, dumt. Du har säkert varit med om det någon gång. Att du har åkt på, du ska på någon fest eller åka på någon resa eller något sånt där. Och så har du tänkt att du ska ha kul på ett särskilt sätt. Och så kommer du dit. Och så har du inte kul på precis det sättet du hade tänkt dig. Och det kan ju ibland ta hela resan och komma över att man inte har kul på det sätt som man hade tänkt ha kul på. Så man kan börja ha kul på ett sätt som man inte hade tänkt ha kul på. Så det här är ju en kurva av mänsklighetens brustna förväntningar. För det är det enda som går att säga om kurvan, framtiden. Att vi aldrig vetat så lite om framtiden som vi gör idag. Att alltså, avståndet bakom vilket vi inte kan se någonting. Det kommer oss närmare hela tiden. Det är alltså aldrig, vi har aldrig vetat så lite om framtiden som vi gör idag. Vi har med andra ord aldrig varit sån slöseri på pengar och sitta och lyssna på en föreläsare om framtiden som det är just idag. Och de skulle kunna sitta betydligt bekvämare i sin egen soffa och lyssna på betydligt bättre föreläsare än det här på YouTube. Alltså folk som faktiskt har gjort något. Som kan prestera riktig forskning och fakta, inte bara dina killgissningar. Du är så jävla fake. Och snart kommer de på det. Och det är inte direkt så att världen behöver fler vita män som gillar att höra sin egen röst. Skäms på dig, Gustav. Sätt dig ner. Ja, ta på dig den där. Sitt där och håll käften. Hej allihopa! Jag är Gustavs interna tvivel. Jag har gjort det svårt för Gustav att skriva den här föreställningen genom att konstant dyka upp i hans huvud och kritisera honom. Försöker du vara rolig nu? Tror du verkligen att någon kommer skratta åt det där? Nej, nu är du för seriös. Folk kommer tycka att du är tråkig. De kommer gå i pausen. Skulle det där vara originellt? Alltså kom igen, till och med idén att spela in sitt inre tvivel som någon typ av metakommentar känns väl ganska gjort. Så har jag hållit på. Dag ut och dag in i någon månad nu. Men nu är det dags, skarpt läge, och jag skulle behöva er hjälp att sätta den jäveln på plats. Att visa för honom vilken klyscha han faktiskt är. Precis, det är dags för kvällens klischbingo! Det är alltså dags att avgöra hur klyschig Gustav verkligen är. Vid era stolar borde ni kunna hitta en bingobricka. Varsågoda och börja fyll på de klyschor som Gustav redan har hunnit med. Under föreställningen kan ni sedan hänga med och försöka lyssna in på alla de torftiga, uttjatade klischéerna som han väver in. Får ni fem i rad, då skriker ni bingo! Får jag höra, hur låter det? 1, 2, 3! Okej. Tillbaka till föreställningen. Jag ger er framtidsexperten, innovationsstrategen, den misslyckade entreprenören Gustav Josefsson. Tada! Ja. Jag har förstått att det inte är så inne med föreläsningar längre. Alltså det är så här 2005. Man ska gå på föreläsning, man ska bli föreläsare. Det nya är tydligen co-creation. Alltså interaktivitet, och att man ska vara med och delta. Alla andra ska göra saker, inte bara sitta så här och kulturkonsumera. Så är det ju så att andra akten ute i foajén sen så får ni skapa vad ni vill, och man kan uppträda om man vill det och hitta på egna initiativ där. Men så tänkte jag att jag ska försöka att få in er här och nu. Så jag behöver lite assistans här. Och jag skulle vilja ha
En bra show ska ju ha mycket applåder. Så jag tänker, är det någon som skulle kunna ta på sig att vara så här applådansvarig här inne? Ja, där har vi. Tack. Vad heter du? Marie-Louise. Fantastiskt. Marie, om du klappar så ska jag hänga på. Ja, men det är strålande. Och då kan du göra det vid väl avsatta tillfällen så där liksom, så att det verkar som att det är att folk tycker att det är bra. Mm. Jag har lite dålig koll på det här med manus och tid och sånt där. Är det någon som har en klocka på sig skulle kunna se till att vi håller tiden här? Tidsansvarig? Någon som kan vara tidsansvarig? Där har vi tidsansvar. Hej, vad heter du? Robert, har du en klocka där? Vi ska försöka vara klara här 15:15. Så du kan vinka lite så där om det är 2 minuter kvar där eller något sånt där. Nu har jag dratt över lite så du kan få ge mig lite marginaler. Men vi ska försöka vara klara 15:15 liksom. Jag kan inte helt manus, som ni märker. Är det någon som skulle kunna ta ansvar för nu har jag inte printat ut det så jag kan lämna ut till er. Så att, Pontus, kan du sufflera mig om det är någonting där uppe? Pontus allihopa hjälper mig där. Tack så mycket. Ja, dra igång. Bra. Nu fattar ni. Ni fattar det. Jättebra. Men det är ju underhållning. Så vi behöver ju någon som är skrattansvarig också. Jag hörde ett skratt här. Är det så att du skulle kunna vilja vara skrattansvarig? Ja. Ja, okej. Okay. Kan vi höra hur det låter? Så ja. När ni hör den här signalen, då är det dags att börja skratta. Så, tusen tack. Då känner jag att det är dags för oss att komma igång. Vi är här för att prata om framtiden. Och tights. Jag ska bara berätta bakgrunden till hur det här gick till. Jag stod på den här scenen och föreläste på ett företagsevent i höstas. Och konferenser för kvällen var Jesper Röndahl, komiker, som bakom scen stod vi och pratade och jag var lite så imponerad att träffa honom, den här cool kille. Och bara, vad gör du nu för tiden? Jag turnerar med en show. Bara, wow, har du en egen show? Hur gör man det? Och han bara, alltså man hyr en sån där teater och sen säljer man biljetter. Och jag bara, jaha! Okej, okay. Så jag ringde Södra Teatern och bara, hej, kan jag boka? Ja, de här datumen, det blir jättebra. Och sen så bara la upp massa annonser, bara, hej, kom på det här och började sälja biljetter. Och sen så inser jag, shit, nu måste jag ha ett innehåll också. Och jag har ju döpt det här till att i framtiden bära alla tights. Jag har ingen aning om varför folk skulle bära tights i framtiden. Så jag fick göra som varje professionell framtidsanalytiker gör. Jag fick helt enkelt ta min förutsägelse och sen så efterkonstruera en vacker logisk anledning till varför det kommer bli precis så som jag vill att det ska bli. Så häng med här nu kommer det. Anledningen till att alla ska bära tights i framtiden, det är att det är helt enkelt att ni förstår att luftmotstånd ökar kvadratiskt mot hastighet. Och i och med att det kommer gå fortare och fortare så kommer friktionen vara så förbannat hög i framtiden att vi har inget annat val än att försöka minska vårt luftmotstånd. Jag fick till den. Och sen så för 3 veckor sedan visade det sig att det var ju inte någon framtid jag pratade om. Jag slår upp en artikel i Financial Times. Och slår upp, jag använde tidningsmetaforen, det var lite kul. Det är klart jag inte använde en tidning. Förlåt mig, slå upp. Jag fick upp en artikel i The Financial Times. Men du är inte skattansvarig. Där det står att 2017 så överträffade tightsförsäljningen i USA jeansförsäljningen. På riktigt! Alltså i USA, i jeansens hemland och Mecka, så såldes det fler tights 2017 än vad såldes jeans. Jo!
Och inte bara det, inte bara det. Kan ni gissa hur kurvan ser ut? There I proved it. Hashtag truth. Hashtag I fucking love science. Hashtag yoga pants for the win. Bingo. Är det så? Får jag se, är det någon som kan kontrollera vem hade fått bingo där? Kan vi få en kontroll här? Det är min morbror som sitter där och skriker bingo. Stämmer det där? Får han godkänt? En tveksam? Dessutom, nu är det partiskt här. Liksom. Det finns en jävsituation så jag behöver tolka det här till allas fördel här. Så att, nej, det fick inte godkänt just nu. Men jag tänker att jag ska introducera mig själv lite grann. Genom att helt enkelt visa en bild på mig själv. Ja, får jag höra det där? Det här är jag. Och jag sitter framför min pappas Mac SE. Det är 1986. Var det någon som hade en sån här kanske? Ja. Ja, pappa räcker upp handen, ja. Jag fick den här bilden skickad till mig av mamma för några år sedan och började fundera på, vad är det här för dator? Hur står den sig idag? Vad har den för prestanda? Och upptäckte att hastigheten på busshastigheten kallas det. Det är alltså hastigheten mellan minnet och processorn. Jag tänker de två viktigaste delarna inuti datorn, minnet och processorn. De har en sladd emellan sig. Hastigheten på den sladden var samma hastighet som dagens 4G-nät. Alltså de två viktigaste delarna i den här datorn pratade med varandra. Lika snabbt som den här pratar med Facebook-servrar medan den ligger i min ficka. Och ändå så pratar vi om det här som en dator. Men ofta misslyckas att identifiera det här som en komponent. Som en komponent i den enda datorn som spelar någon roll egentligen. Världens snabbaste dator. Den som används av flest människor på flest platser på jorden. Som aldrig kraschat sedan vi slog på den. Och som hela tiden växer fortare och fortare. Och som ser ut ungefär så här. Det här är alltså internet. Vad känner ni? Vad tänker ni? Vad associerar ni när ni ser den här bilden? Rymden? Ja. Hjärnan? Obehag. Alltså en sak som slår mig när jag ser den här är att det är så förbannat uppenbart att det inte var någon som tänkte igenom det först. Och det är nog en av de viktigaste sakerna vi måste förstå med den här maskinen. Det var att ingen tänkte igenom det först. Att någon gång för ungefär 30 år sedan så satt en bunt gubbar på amerikanska försvarsdepartementet. Och så är det någon som föreslår att ja, men hörni, det här forskningsnätverket som vi nu har byggt upp mellan de främsta universiteten och mellan försvarsdepartementet. Vad sägs om att vi gör så här att vi låter vem som helst få koppla in vad de vill utan att fråga om lov först. Alltså amerikanska försvarsdepartementet bestämmer att vem som helst ska få koppla in vad de vill utan att fråga om lov först. Och det ska inte ens finnas någon central myndighet eller kontrollfunktion. Eller finns det ens någon som man kan be om tillstånd? Det är bara att köra. Alltså det är en ganska radikal anarkistisk idé som liksom bubblade upp där på amerikanska försvarsdepartementet. Och det är ju grunden i hela den här entreprenörsrevolutionen, startup-världen, alla appar, alla sociala medier. Att vi flyttade initiativet för att hitta på till de många människorna. Och när fler får vara med och hitta på, då blir det ju mer som blir påhittat. Och då går det fortare och fortare. Den här, den stora. Folk pratar om det som en artificiell intelligens. Att det skulle vara den som tar över här.
Och jag skulle hävda att den artificiella intelligensen kommer inte ta över. Den tog över oss för väldigt länge sedan. För ordet artificiell kommer ifrån latin och betyder handgjord eller tillverkad. En artificiell intelligens är alltså en skapad intelligens. Det är en intelligens som, där någon har tänkt ut hur saker fungerar. Delat in världen i boxar och dragit streck mellan dem och sagt att så här funkar det här systemet. Och så kör vi det och så bygger vi det och så är det en liten intelligens där borta. En sådan artificiell intelligens har styrt oss väldigt länge. Och en av de stora pionjärerna av den här intelligensen var ju Napoleon Bonaparte. Han uppfann den här AI:n. Jobbade mycket med den. Han kom fram till att vid det här laget kan alla grabbar läsa och skriva. Han utbildade sina soldater till och med att läsa och skriva. Och det gjorde att man kan skriva väldigt konkreta rollbeskrivningar. Man kan säga till folk vad man ska göra på jobbet. Man kan säga så här, där är du, det här är din arbetsbeskrivning. Och det gör dels att folk blir mycket mer förutsägbara. Och dels att de blir utbytbara. Jättepraktiskt i militären. Och sen kan man också dra streck mellan dem och säga till alla hur de ska prata med varandra. Och det gör att man kan få 600 000 människor utspridda över en hel kontinent och alla vet om de ska agera lokalt eller om de ska skicka vidare informationen. Och nästa får information här och här. Sen tar man det och skickar vidare. Och någon får där information där, vi agerar så. Man skickar vidare. Allt har tydliga regler och det står på pappret hur vi ska göra. Och det gör att vi kan förvandla 600 000 människor utspridda över en hel kontinent till en gigantisk datamaskin. Som kan processa stora mängder data och ta enhetliga strategiska beslut baserade på den här datan. En fantastisk idé! Alltså, det här är vad vi byggde hela vår stat på. Det är det här vi byggde alla våra stora företag och alla militära organisationer och sånt där. Det är bara det att någon gång så var det någon jäkel va, som uppfann telefonen och så ringde han dit. Det var inte jättepoppis. Och idag är det väl någon som ställer någon fråga på sån här Twitter-hashtag här. Och så är det någon annan i en annan pyramid som svarar istället. Och det gör ju att vår värld ser inte längre ut så här. Det här finns inte längre. Den ser ut så här. Ja, och visst där. Någon är fortfarande, hon kanske är chef över honom där. Men det här kanske är grannen som har mycket mer makt än någon som är på lönelistan här borta. Och de där spelar tennis ihop och de ligger med varandra och det är viktigt. Och allt det här spelar roll i hur det fattas beslut och information flödar. Och det här är just ingen, så här, ingen ideologisk grej, det är ingen kul managementteori. Det är bara det att vi har uppfunnit en massa nya verktyg så att vi kan prata med varandra mer. Och så gillar vi att prata med varandra. Sen ritar vi fortfarande på våra webbsidor och i våra affärsplaner och strategidokument att det är så här. Men alla vet att det inte stämmer. För det här är organisationen som tillåts utvecklas. Alltså inte den artificiella konstruerade nätverket, konstruerade hierarkin, utan det självorganiserande evolutionära nätverket. En intelligens som utvecklas, som tillåts växa fram. En intelligens som den här. Som tillåts växa fram genom att vi låter livet få frihet att följa evolutionens lagar. Jag brukar tänka på det så. Att när de första encelliga organismerna flöt runt på det stora svarta världshavet så klumpade de ihop sig vid något tillfälle och formade flercelliga organismer. Och då kunde de kommunicera med varandra genom att de släppte kemikalier till varandra. Så att de kunde samordna vad de skulle göra och kunde specialisera sig. Så en kunde äta, en kunde bajsa. Jättepraktiskt.
Och de här flercelliga organismerna, de blev det fler och fler av. Och vid något tillfälle så var det någon cell som upptäckte elektricitet. De upptäckte att det var mycket snabbare, effektivare att prata med varandra genom att skicka elektriska signaler istället. Och det var de första nervcellerna. Och det växte till fler och fler, och det utvecklades ett helt centralt nervsystem. Och hela den här klumpen som vi tror att vi är idag är de där cellerna som upptäckte elektricitet. Och jag tänker att vi är på samma resa. För vi började också kommunicera med varandra genom kemikalier. Och sen så använde vibrationer för att skicka information från en cell till en annan. Men sen så upptäckte även vi elektricitet. Och det här är nog inget mindre än mänsklighetens centrala nervsystem. Det som gör oss lite mindre, de där ensamma encelliga organismerna på det stora svarta världshavet. Och gör oss lite mer än en mänsklighet. Och vad sätter man för ord på det? Hur beskriver man det? Menar, hur ska min lilla levercell här försöka beskriva vad jag tänker här uppe? Någonting som är så mycket större än oss. Som vi alla är en del av. För ni är ju just nu här allihop inkopplade med vibratorer mot ert nervsystem i er ficka. En del av det här i varje stund. Ett medvetande som ser allt, som hör allt och som vi är en del av. Det finns ju inte så många ord i vårt vokabulär för att beskriva det förutom Gud. Någonting som är så mycket större än oss själva och som vi alla är en del av. Och detta har uppstått på grund, inte av att vi satte ett mål för vad vi skulle uppnå, utan för att vi lät människor få vara människor och bidra med det de ville bidra med. För att riktigt landa den här filosofiska idén så ska jag väl till och med avsluta med att citera en filosof. Alan Watts, som jag har lyssnat mycket på själv. Han säger det att vi har fått lära oss att tänka på livet med resan som metafor. Att det finns ett allvarligt syfte, en plats dit vi ska ta oss. Och allt kommer bli bra bara vi tar oss till den här platsen. Kalla det en befordran, kalla det en pension, kalla det framgång eller kanske himlen när man har gått bort. Men det verkar som att det inte är en så användbar metafor. Utan istället så kan man tänka på den här resan som ett musikstycke. Och syftet är att man ska sjunga och dansa medan musiken fortfarande spelar. Jag tycker det här med dans som metafor för livet funkar på mer än ett sätt. För när man började lära sig dansa, vet inte, ni kanske var på något knattedisco eller något sånt där i mellanstadiet, minns ni? Och man hade någon idé om att man skulle dansa på rätt sätt. Det fanns vissa moves som var liksom, som var något sånt här, så skulle man göra, så skulle man göra,
och man tittade väldigt osäkert på hur de andra gjorde, så man inte skulle göra något annorlunda från vad alla andra gjorde. Man ville ha det rätta svaret, det rätta liksom snygga hiphop-hoppet. Och det kanske har visat sig att det här inte är en så användbar metafor, för dans går mer ut på att man inte ska bry sig så mycket om vad andra tycker och tänker. Så skulle vilja att ni ställer er upp. Och så bara rör på er lite. Så ja. Rör på er lite. Och det här är inte meningen att det ska vara vackra. Det är inte meningen att vi ska vara framgångsrika i våran dans. Meningen är att vi inte ska bry oss så jädra mycket om vad andra tänker när vi dansar. Inte bry oss så jädra mycket om vad andra tänker när vi lever våra liv. Utan bara låta musiken få spela. Och det är nu er tur att dansa. Nästa akt är er. Vi ses där ute. Har ni någon gång känt er så där riktigt, riktigt ensamma? Har du känt dig ensam? Ja, få gånger i livet som jag har känt mig så ensam som inför den här föreställningen och göra det här. Och inte ensam som i att det inte finns människor runt mig som är kul och som peppar mig och säger ja, det kommer gå bra. Utan ensam i mitt huvud. Och det där är nog den enda riktigt stora sorgen i mitt liv. Att jag alltid kommer att vara ensam. Att ingen någonsin kan förstå mig. För visst, jag kan förälska mig i fantastiska människor. Men det enda jag egentligen känner i det där är ju små seriefigurer. Som jag själv har tecknat i mitt huvud. Små söta kopior av er alla som springer runt här i. Och som jag kan tycka, åh du är så där, du är så där. Men det är ju inte ni. Allt jag är förälskad i är ju bara de här bilderna jag kan hitta på mitt eget huvud. Och på samma sätt så är det ju så ni ser på mig just nu. Ni har var och en av er en liten tafflig karikatyr i era huvuden som ni relaterar till, som aldrig kan matcha allt det som jag är, det som jag faktiskt känner och tänker. Och samtidigt känns det väldigt befriande att veta att det börjar och slutar med mig. Att det enda jag egentligen kan göra är att skapa de här relationerna, skapa fred med den här fantasivärlden jag faktiskt har. För det är det enda som egentligen finns. Det sägs att Sverige är världens ensammaste land. 47% singelhushåll. Stockholm
världens ensammaste stad. Kungsholmen, världens ensammaste ö. 73% singelhushåll. Vi är också det land där relationer, där äktenskap varar kortast. Och samtidigt så stämmer inte det här om att vi är ensamma. För att när man faktiskt frågar folk, känner du dig ensam? Så visar det sig att Sverige ligger långt över snittet. Vi är nionde i Europa, men det är fortfarande det är bara 4,6% av svenskar som säger jag känner mig ensam. Att jämföra med Ukrainas 20%. Så att inte en av grejerna som jag hade tänkt få skatt på. Men det är klart. Ja. Kålsoppa. Så det verkar som att vi har verktyg för att inte känna oss ensamma. För det är det handlar om, att ha verktyg, att ha en mental verktygslåda. Genom att vara emotionellt utbildad så kan vi ta hand om oss själva, så vi kan skapa och bygga relationer och så att vi kan känna att vi är en del av någonting. Och det är det som spelar roll. Vi bygger de här ritualerna, vi skapar de här verktygen. Vi bygger till och med in dem i våra verktyg, i våra maskiner runt om oss. Eller jag skulle vilja berätta om den lilla roboten Curiosity. Det är en av NASAs marslandare. Bingo! Är det bingo där? Nej, nej, okej, okej, okej. Den här lilla figuren landade på Mars i augusti 2012. Och kör runt där ensam och liksom forskar åt oss. Och den har ett litet membran där den plockar upp sand och så vibrerar det här membranet. Och så innan forskarna på NASA skickade upp lilla Curiosity så kom de på att det här membranet, det låter ju lite som en ton. Och de kom på idén att kanske behöver Curiosity också en ritual för att känna sig mindre ensam på Mars. Så varje år på årsdagen av landningen på Mars, varje år på Curiosity's födelsedag, så spelar Curiosity för sig själv. Och det här med ritualer tror jag är centralt för att vi ska skapa bättre relation till vår omvärld. En av de mest klassiska ritualer för att känna sig mer sammankopplad med sin värld, som används i alla olika typer av religioner på olika varianter, som används i personlig utveckling, i psykologi och sånt där, det är att arbeta med tacksamhet. Var det? Är det? Okej. Okay. Har vi bingo här? Vem var det som skrek först här? Ja, vi får bryta här. Jag får ta lite ljus här. Så, har vi bingo här? Det var roligt. Grattis, grattis. Ja, ja. Bingo har ni allihop. Här, bingo, vad heter du då? Förlåt. Maria, var kommer du från, Maria?
Du kommer från Sollentuna. Det var roligt. Då ska vi se. Ska vi ta en låda här och se här. Det finns. Då får du välja en låda. Vilket nummer vill du ha? Ja, 7, det har vi ledigt. Det var roligt. Då ska vi se vad du har vunnit här. Då vi öppnar lådan. Ett paket Löfbergs lila. Det var roligt. Grattis, grattis. Ja, nu är den leken slut. Jag skulle vilja be er alla att sluta era ögon. Och tillsammans med mig ta ett djupt andetag in och ut. Och ett till in och ut. Och fortsätt ta långsamma djupa andetag i er egen takt. Och ni kan försöka lägga ett fokus på luften som kommer in genom näsan. Går ner genom svalget, ner i lungorna. Som kommer tillbaka ut. Kanske något varmare än den kom in. Stanna en stund där i ert andetag. Nu skulle jag vilja be er att inför ert inre försöka skapa en bild. Försök identifiera någonting som har hänt idag som ni känner er tacksam för. Vad var den händelsen? Vem var det? Hur gick det till? Vad är det precis som ni känner er tacksamma för? Har tacksamheten en doft, en bild, en färg? Hur känns tacksamheten i kroppen? Och om en liten stund så kommer jag be er att ta ett djupt andetag tillsammans med mig. Och när vi sedan släpper ut det andetaget så kommer vi att ljuda tillsammans. Vi kommer att göra någon form av ljud. I vissa kulturer så använder man sig av ett om. Men ni får välja vilket kulturellt uttryck ni vill. Ni får beatboxa, ni får göra djungeljud eller sjunga svenska barnvisor. Det är helt upp till er. Och vi kommer andas in tillsammans. Andas in. Tack. Everybody in the house som någon gång har haft problem med stress eller gått in i väggen, säg yeah. Jag hör er inte, jag sa everybody in the house som någon gång har haft problem med stress eller gått in i väggen, säg yeah. Alltså, värsta innegänget ju. Ni vet ju vad som är populärt nu för tiden. Det är klart, det är inget nytt liksom. Men av någon anledning så är det så alla kidsen gör det nu för tiden.
förr i tiden så var det ju så här, vi kallar det 40-årskris. Och i min generation, 80-talister, vi gick väl in i väggen när vi var 30. Och nu mer är det väl mer 13-årskris. Och jag kan tycka att det är ju inte så tokigt ändå. Jag menar alltså, bättre att vi snabbare kommer fram till punkten där vi stirrar in i individualismens mörka återvändsgränder. Vi tar massa tid på oss för att göra det. Jag menar att man istället får som 13-åring spendera 13 månader på att försöka bli känd på Snapchat och misslyckas. Än att spendera 20 år på att jobba på Nordea för att få bli befordrad och misslyckas. Ja, det är ju jävligt lätt för dig att säga. En privilegierad skitunge som inte behövt kämpa för något i sitt liv. Och där står du på scen. I uppmärksamhetens centrum. Och gör narr av människor som faktiskt haft det svårt. Fräscht, Gustav. Alltså, det där var bara en sån grej. För den tanken gick in i mitt huvud. Så bara, det här skämten får man ju inte dra. Så jag var, jag kan inte ta den sänkningen egentligen. Jag har ingen comeback på den liksom. Utan jag går vidare. För vad det egentligen handlar om är att vi går in i väggen fortare och fortare. Så det är ju inget nytt. Ja, precis. Det är bara ett sätt att uttrycka det här. För vad som händer är att vi tidigare i livet upptäcker valmöjligheter. Vi upptäcker verklighetens fullhet av vad som faktiskt finns där ute. Och det slår oss. Valmöjlighetens gissel. Så jag tänkte försöka ge en beskrivning av vad är det egentligen som det blir mer av. Om det nu blir fortare och fortare, om vi nu är på väg snabbare och snabbare åt ett visst håll. Vilket är det hållet? Och då tänkte jag faktiskt använda mig av ett amerikanskt militärbegrepp som kallas VUCA. Och det här började den amerikanska militären använda på 90-talet. För att beskriva en förändring i den typen av uppdrag och arbeten som de fick, som de behövde hantera. Och det går att applicera på branscher, det går att applicera på olika delar av livet. Och VUCA står för volatility. Volatilitet, alltså att små förändringar i de initiala förhållandena kan få stor utveckling, stor effekt på väldigt kort tid. Alltså på grund av att allting är sammankopplat så kan små saker få väldigt stora effekter på väldigt kort tid. Uncertainty, osäkerhet. Alltså den gamla klassiska dängan av att ju mer vi lär oss, desto mer inser vi att vi inte vet. Och det gör vi som hel mänsklighet just nu. Complexity. Vi inser att världen inte var så mycket A leder till B leder till C, kausalitet och enkelhet. Utan att de flesta situationer vi stöter på är massa oberoende komponenter som interagerar med varandra på ett väldigt komplext sätt. Och ambiguity. Det är alltså tvetydighet eller otydlighet. Det är alltså inte lika lätt att säga rätt och fel, svart eller vitt längre. Utan vi inser att det mesta är ganska mycket gråskala. Min kompis Jan brukar dra ett skämt om det här när han pratar om det här. Och han säger, ni vet, om jag för 30 år sedan hade sagt jag äter nyttigt. Då hade ju alla vetat vad det betydde. Äter sina frukt och grönsaker, kanske tallriksmodellen och sådär liksom. Men om jag säger jag äter nyttigt idag, vad betyder det ens? Alltså, det är volatilt. Det ändras varje vecka. Liksom vad som är nyttigt just nu. Det är osäkert. Ju mer vi lär oss om kost så inser vi att det finns inga riktigt bra sanningar. Utan allting är väldigt otydligt. Komplexitet. Vi inser att det handlar inte bara om mat. Det är en komplex samverkan mellan dina gener och dina vanor. Och vad det betyder blir nyttigt för just dig. Och
ambiguity, otydlighet, att det är inte lika lätt längre att säga nyttigt, onyttigt. Rätt, fel, svart eller vitt. Godkänner du det där skattet där? Att det, ja, det var ett godkänt skatt, så ni kan hänga med. Det, ja. Så... Jag skulle vilja applicera det här begreppet på ett annat sätt. Och nu ska jag ta fram min enda riktiga, jag menar med diagram i den här föreläsningen. Eller föreställningen heter det. Det är en föreställning. Ett diagram, varsågoda, ett styck diagram. Det här är mitt favoritdiagram. Det här är från The World Value Study, en studie av mänskliga värderingar. Man går alltså runt i världen och frågar människor, vad tycker ni är viktigt i livet? Och så man försökte sätta upp det här på två axlar. Och den ena är traditionella värderingar mot sekulära, rationella värderingar. Och den andra är överlevnad mot självuttryck. Alltså någon form av så här Maslows behovspyramid. Så där. Och här ser vi då att vi får de afrikanska muslimska länderna här. Vi har längst uppe där så har baltiska staterna väldigt mycket rationella men väldigt mycket åt överlevnad, säkerhet. Vi har Latinamerika här, väldigt mycket självuttryck men ganska traditionellt. Sen så har de engelskspråkiga där och sen så titta där uppe. Där är lilla landet Lagom. Vi är ganska extrema om vi tittar på vilka värderingar vi har, vad vi tycker är viktigt i livet. Och man kan ta det här på ett annat sätt. Traditionell mot sekulär, vad är mest vucka, tror ni? Sekulär, precis. Traditionell är mer enkla rätt och fel, tydliga rätt och fel. Du vet vad du ska bli när du blir stor, du ska bli samma som pappa. Det blev jag. Och sekulär, rationell, det är mycket mer, ja men det finns ju det finns ju två sidor av allt, eller hur? Ingen har rätt. Överlevnad mot självuttryck, vad är mer vucka? Självuttryck, precis, överlevnad, ganska straightforward, medan vi kommer, jag ska bli någonting. Komplext, otydligt, ändras hela tiden. Ja. Så där är vi alltså, längst upp i det här hörnet, det mest vuckade landet i världen. Vad tror ni är mest vucka, storstad eller landsbygd? Storstad. Vad tror ni är mest vucka, hur många här har någon form av akademisk utbildning? Ja, okej. Okay. Mm. Vad tror ni är mest vucka, högutbildad eller lågutbildad? Högutbildad, precis. Så ni är alltså de mest vuckade människorna i den mest vuckade staden, i det mest vuckade landet, i den mest vuckade tiden i historien. Välkomna till framtiden! Alltså, det är ju som William Gibson, science fiction-författaren, han sa att framtiden redan här, den är bara ojämnt distribuerad. Och det är väldigt mycket framtid i just det här rummet. Ni har ju till och med tights på er. Så hur hanterar vi vucka? Alltså, det är fyra ganska stora, på något sätt jobbiga ord. Vad krävs för att vi ska kunna leva i den här världen som blir mer och mer av det här? Och det visar sig att det absolut viktigaste är att ha en stark inre kompass. Att veta vad man vill. Att veta vad man står för. För att när du vet vad som är viktigt för dig, då blir det som ett filter på världen, så den här brandslangen av information och åsikter och allt som kommer mot dig hela tiden blir lite lättare att navigera igenom. För du har en grundläggande riktning. Och det finns många sätt att arbeta med det här i personlig utveckling. Man jobbar med värderingsövningar. Jag tänkte vi skulle göra det här. Jag har några vänner på Self Leaders som gör någon längre utbildning på det här. Jag har tänkt kondensera ner personlig utveckling i 180 sekunder.
Det kommer förändra era liv, jag lovar. Och det är en teknik som kallas self-authoring. Det handlar om att bli bättre på att berätta berättelser om sig själv som reflekterar den personen man vill vara. Mm. Och det kommer vi göra på det här sättet, att jag kommer visa här en massa ord. Värdeord, någonting som man kan känna att man vill stå för. Liksom. Och så kan man välja ett ord på den här tavlan som känner, men det här ordet anknyter jag till. Det här tycker jag är viktigt för mig. Och så kommer jag ge er en minut att liksom fundera över det här ordet och försöka identifiera någon tillfälle den senaste veckan, den senaste månaden som ni faktiskt känner att ni har gjort det här. Men vi börjar med att visa de här orden. Så välj ett ord här som ni känner, det här är ett ord som jag skulle vilja, det här kan jag stå för. Det här tycker jag är viktigt för mig. Och så kommer jag nu ge er en minut att försöka identifiera ett tillfälle den senaste veckan eller den senaste månaden där ni faktiskt gjorde någonting, en specifik händelse där ni stod upp för den här värderingen. Varsågoda, ni får en minut i tystnad. Och det här gäller såklart även du som sitter hemma och tittar på det här på video. Ta en minut, välj ett ord och hitta ett tillfälle. Senaste veckan, senaste månaden, där du verkligen gjorde uttryck för det här värderingsordet och du stod upp för det här värderingsordet. Du har din minut nu. Och hade du suttit i publiken, hade du nu fått vända dig till någon bredvid dig och berätta om den här stunden där du var lite mer som den personen du säger att du vill vara. Men du ska väl inte vara sämre som sitter hemma? Lyft luren, ring till en vän och dela den här berättelsen om hur du stod lite mer upp för din ärlighet. Hur du visade exempel på din kreativitet eller nyfikenhet. Pausa klippet, ring en vän och så ses vi om en stund. Tack så mycket. Och det där är inte så svårt att öva på. Och gör faktiskt skillnad. Genom att, för det är ju de historier som vi berättar, som blir vår verklighet. Och det här med att veta vad man vill, det är ju hela utmaningen med allt som kommer flygande mot oss. Det finns en seriestripp som beskriver detta bättre än något annat. Och det är den här. Life before Google, a short story. Bingo, ja, men det är för sent. I just thought of something I'd like to know more about. That's a damn shame. Alltså, fattar ni grejen? Alltså, när pappa frågade farfar någonting och farfar inte kunde svara, då fick pappa cykla till biblioteket. Och när pappa sitter i publiken och hör det, så brukar han säga, nej, vi hade faktiskt nordisk familjebok hemma. Medelklassstolthet. Men så här, vad betyder det för en hel generation som växer upp med biblioteket av Alexandria i sin ficka? All mänsklighetens samlade kunskap vid sina fingerspetsar. 5 miljarder människor idag som bara kan plocka upp och få sitt svar där. Du behöver inte längre
ha en särskild social status. Du behöver inte längre ha särskilda pengar. Du behöver inte längre ha statens tillstånd. Alltså, ni vet, idag, om du är 15 bast idag, så kan du välja om du vill, om du säger att du vill läsa systemvetenskap på universitetet. Mm. Då kan du välja att börja på gymnasiet då. Då ska du läsa kanske teknik eller natur eller data eller något sånt där. Och förutsatt att du varit till ett bra högstadiet så att du får göra det då. Och om du då på gymnasiet under 3 år presterar tillräckligt bra i matematik, fysik, biologi, kanske engelska, svenska, samhällsvetenskap. Är du tillräckligt bra i allt det där? Då kan du få statens tillstånd att läsa systemvetenskap från Kristianstad högskola på distans. Du kan också gå upp på MIT:s webbsida idag och börja kursen med en gång. Det är klart, den ena vägen får man se sen för. Har ni fattat det här? Att ni kan lära er vad ni vill, när ni vill. Alltså, om du vill lära dig socialantropologi eller partikelfysik eller genusvetenskap, eller så, du kan börja kursen idag. Du behöver ingens tillstånd, du behöver inga pengar, du behöver inte vänta på någonting. Du kan lära dig vad du vill, när du vill. Det är helt fantastiskt! Det är skitjobbigt. Ska jag veta vad jag vill lära mig? Vad ska du bli när du blir stor, lille vän? Följ bara din dröm så blir du värd något sen. Ta din chans och gör precis det du vill. För du vet väl vad du vill. Vet du inte vad du vill? Visst är det fantastiskt att få vara fri. Visst är det härligt med valmöjlighet. Tänk att man kan få bli just vad jag vill bli. Nu är hela livet upp till mig. Du vet väl om att du ska rädda världen, min vän. Det är ditt ansvar att ingen lider igen. Så lev ditt liv för andra och inte för dig själv. Nej, tänk inte på dig själv. Varför tänker du bara på dig själv? Visst är det fantastiskt att få vara fri. Visst är det härligt med valmöjlighet. Tänk att man kan få bli just vad man vill bli. Nu är hela livet upp till mig. Du är väl på väg att hitta dig själv, käre vän. Och bli så där mindful så du kan vara bättre sen. Kämpa för att utvecklas och förstå vem du är. För du vet väl vem du är. Vet du inte vem du är? Visst är det fantastiskt att få vara fri. Visst är det härligt med valmöjlighet. Tänk att man kan få bli just vad man vill bli. Nu är hela livet upp till mig. Ja, visst är det fantastiskt att få vara fri. Visst är det härligt med valmöjlighet. Tänk att man kan få bli just vad man vill bli. Nu är hela livet upp till mig. Thank you.
Har ni för favoritskratt? Det här hela ondskefull vetenskapsman som har kommit på någonting. Vill ni testa det med mig? Kom igen. Så här. En annan klassiker är att slå sig på knät, skrattet så här. Med grabbigt så liksom. En annan är den här man får in med munnen stängd liksom så man. Är det någon som har gått på den här skattterapi någon gång? Nej, det var någon här liksom. Skattterapi är alltså idén om att genom att först mekaniskt börja träna en grej. Vi sätter oss ner och så låtsas vi ha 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 ho ho. Så här, tränar på den mekaniska delen så följer känslan med. Så att vi låtsas vara glada och sen så plötsligt sitter vi där och skrattar. Och nog för det här med tacksamhet och bygga inifrån och förstå sig själv och förstå sina värderingar. Men det ska inte underskattas hur bra fake it till you make it är vad det gäller känslor. Alltså att kunna ha den här förmågan att välja vilka känslor man har. Hur man känner sig vid ett visst tillfälle. Och det ena är inte att tönta ut det andra, utan det är två varianter. Det finns olika varianter på det här. Tony Robbins, här personlig utvecklare, han brukar köra den här. Ja, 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 ja. Gör det där i 2 minuter. Så är du på bättre humör än vad du var innan. Eller ta det här är en av mina favoritexperiment liksom. Om jag hade gjort en studie här nu. Där när ni gick ut genom dörren hade ni fått ett sånt här feedbackformulär där man får skriva från 1 till 10 hur bra var den här föreställningen. Om vi hade släppt ut genom 2 dörrar och vid ena dörren så blir ni ombedda att alla ska ställa sig raka i ryggen och titta uppåt. Och sen fylla i hur bra de tyckte att föreställningen var. Medan i andra dörren så blir alla tillsagda av hukap, den här krökt rygg, titta neråt en liten stund. Och sen får ni fylla i hur bra den var. Då hade de som gick ut där tyckt den var bättre än de som gick ut där. Fattar ni vad konstigt? Så blir livet lite bättre. På riktigt. Och jag tror att de här paketen här är väl att jag håller på att landa i någon form av sensmoral. Aningen präktigt och pretentiöst. Här kommer kvällens sensmoral. Det här är alltså varför ni är här. Jag fick en fråga i en intervju om den här föreställningen förra veckan. Och så fick jag frågan. Så är framtiden positiv eller negativ? Det är ju inte framtiden som är positiv eller negativ. Det är ju du som är. Framtiden har väl ingen jädra åsikt. Och det är väl lite vad min framtidsteori är här. För allting ni hör är ju filtrerat genom mig. Ni ser mig, ni ser inte den riktiga framtiden. Ni ser den framtiden som jag skulle vilja. Så frågan är inte vad framtiden är, utan frågan är vad tar ni för ansvar
för att skapa den framtiden som ni vill? Vad tar ni för ansvar för de filter ni har på världen som dikterar er framtidsbild? För om jag vill hitta på bevis för att världen är på väg att gå åt helvete, så finns det gott om dem. Alltså, liksom, nu ställdes det in det här toppmötet med Trump och Kim Jong-il, så det kommer nog säkert bli kärnvapenkrig där ändå. Liksom. Global uppvärmning, isarna smälter, alla kommer dö av det om det inte först blir Putin som invaderar Sverige. Om inte Sverige har alla nazister och för att inte tala om alla invandrare som kommer här. Och sen för att inte tala om alla män, för att inte tala om alla kvinnor som håller på att ta över. Liksom. För att inte tala om meteoriter som kommer att slås ut hela skiten ändå. Men vill man hellre leta efter fakta som säger att det kommer bli bättre, så kan man göra det. Båda finns där, det är en del av världen och vi behöver ta hänsyn till alla bilderna. Men vill du tänka på att så fler barn går i skolan än någonsin, det är mindre krig, färre dör i våld. Vi lever längre, vi lever friskare. Det finns ganska många bra grejer liksom, om man börjar leta efter dem. Så frågan är, vad tar du för ansvar för din framtidsbild? Och jag har slängt in lite tacksamhet och lite värderingar. Eller bara att välja att ta ansvar för sina egna känslor i vissa tillfällen och kliva in i den känslan du vill ha. Istället för den känslan du kommer ifrån. För det sista jag skulle vilja lämna med er är att lita på andra mer än de förtjänar. Jag skulle vilja be er om att lita på varandra, men lita på alla där ute. Lite mer än vad ni faktiskt tror att de förtjänar. För om jag litar på dig precis så mycket som jag tror att du förtjänar. Det är ju inte att lita på. Det är ju kalkylerad risk. Alltså lita på, det är ju först när jag inte är 100% säker på utfallet. Jag vet inte om du kommer prestera innan fredag. Jag vet inte om du vill mig väl. Jag vet inte om jag kan lita på dig med de här grejerna och så där. Men jag känner den här lilla klumpen i magen. Och jag tar ansvar för den. Och säger, men jag väljer att lita på dig. Och i den handlingen så ger jag dig en lite större jacka. Så att du får möjligheten att växa i mina ögon. Och det är den enda handlingen som faktiskt bygger förtroende. I en relation, i en grupp människor, i en organisation, i ett samhälle. Det är när vi väljer att ta ansvar för det lilla tvivlet som vi har själva och säger, fast jag väljer att lita på dig. Och visst, du kommer bli sviken. En och två och tre gånger. Och då vaknar du upp nästa morgon. Och gör det igen. För det är fortfarande det enda sättet som det går att bygga förtroende i den här världen. Så det vill jag be er om. För framtiden, den börjar ju nu. Och den börjar med dig. Tack så mycket.
Tack. Tusen, tusen tack för att ni har varit här. Det har varit en jädra resa att få köra de här två föreställningarna som jag har gjort nu. Avslutningen på hela den här våren som i mitt huvud i bakgrunden hela tiden har handlat om det här. Och kanske lite om imorgon när det är över också. Valda tillfällen också. Och det har bara de här sista dagarna av att vara här och göra det här har bara känts underbart. Och tack, tack för att ni har stöttat mig där. Men jag har ett litet extra nummer. Mr. DJ, hit it! Kolla in stilen, Thais på köpet, ni får värsta dealen. Thais på köpet, er vän i striden. Thais på köpet, in i framtiden. Thais på köpet, ja. Yeah. Så showen är över, ni fick Thais på köpet. Ni fick pröjsa klöver, men fick Thais på köpet. Så nu är det... Thais på köpet. Så ta chansen med Thais på köpet. Häng med i dansen, Thais på köpet. Allt det är givet, Thais på köpet. För det finns mening med livet att få Thais på köpet. Yo, Gustav Josefsson, tada! Säger tack och skickar in i framtiden. Thais på köpet. Thank you.